Välkomna till P3 Live med Mel C, den Spice Girl som verkar bäst ha klarat all uppståndelse kring bandet. Mel C, alias Sporty Spice i The Spice Girls. Den tystlåtna, jordnära, för sin mor mera känd som Melanie Jane Chisholm, född utanför Liverpool i Wisdom, Merseyside. Senast jag i alla fall hade någon närmare kontakt med Melanie var på Ketchup Party den 26 april. De tillsammans med Melinda, Marcolio, Jumper, Petter, Blues, Ion och flera gjorde succé på Tyrol på Gröna Lund. Och precis ett halvår senare dök hon upp med eget band den här gången på Globens Annex här i Stockholm. Petri Lives musiktekniker Uffe Östling och Janne Waldemark ryckte ut med inspelningsbussen. Petri Lives producent Liv Ungermark kom efter med påskrivet kontrakt i högsta hugg. Och jag, Ulf Gruberg och Janne Waldemark tog över sen och mixade och satte samman programmet. Varsågoda, här är resultatet. En hitspäckad afton med Mel C. Hon inledde konserten med en så kallad trailer. Det vill säga en snabb version av Detta kan du förvänta dig att höra den närmsta tiden. Wow. Okay, let's do it. I Petri Live ikväll från Globens annex Mel C med band. Melanie C, sång, Fergus Gerard, trummor och kapellmästare Paul Gendler, gitarr, Arden Hart, keyboards och kör, Beth Simmons, bas och kör, till slut Claire Nicholson, gitarr och kör. Okay, let's do it.